tips för dig som ska ta MC-körkort. Teoriutbildning och kunskapsprov. Antalet personer som klarar kunskap och körproven blir allt färre. 2014 kuggade 35% uppkörningen på ett eller annat vis. Och 2019 blev bara vartannat teoriprov godkänt. Se därför till att vara väl förberedd innan du bokar in ditt prov och börja plugga i god tid innan provtillfället. Det finns idag en stor mängd teoriböcker, hemsidor och appar du kan använda i din teoriutbildning. Det är viktigt att du gör en bedömning över hur pass trovärdiga dessa hjälpmedel är. Vår app Ta MC-körkort ger dig alla verktyg för att klara teoriprovet för A-körkort, tung motorcykel, på första försöket. Appen vägleder dig i dina teoristudier med korta och pedagogiska steg där du går igenom all teori, hundratals teorifrågor och vägmärken. I beskrivningen hittar du länken för att prova appen utan kostnad. Övningskörning och körprov. För att få övningsköra behöver du först och främst ha ett körkortstillstånd. Det ansöker du om hos Transportstyrelsen. Om du planerar att övningsköra privat behöver du också ha en godkänd handledare med handledarbevis. Hitta rätt trafikskola. I Sverige finns två organisationer för trafikskolor. Sveriges Trafikutbildares Riksförbund, STR, och Trafikutbildarnas Riksorganisation, TR. På organisationernas hemsidor kan du bland annat leta reda på trafikskolor i din hemort, att kontakta dem för att boka in körlektioner. Riskutbildningen. Alla som ska göra kunskap och körprovet för MC måste först ha genomfört de båda riskutbildningarna, risk 1 och risk 2. Risk 1 är en teoretisk utbildning och risk 2 är en praktisk utbildning där du kör motorcykel. Risk 2 ska göras i slutet av din utbildning och du måste först ha genomfört risk 1 för att få göra den. Körprovet. När det väl är dags för körprovet ska du visa att du kan manövrera och hantera fordonet i trafiken på ett trafiksäkert sätt. Precis som med teoriprovet är det viktigt att du är väl förberedd och säker i din körning innan du bokar in provet. Åk inte dit och chansa. Körprovet består av tre delar. Säkerhetskontroll, ett särskilt manöverprov, lågfart, högfart, broms. Körning i och utanför tätort. Körprovet ska genomföras med en motorcykel som uppfyller de krav som Transportstyrelsen anger för respektive behörighet. Du måste själv tillhandahålla en sådan motorcykel till körprovet. Själva uppkörningen tar mellan 30-45 minuter och du får reda på om du har klarat uppkörningen direkt när du har parkerat och stängt av motorcykeln. Du kan läsa mer om hur körprovet går till och vilka delar som ingår i appen och på Trafikverkets hemsida. Privat handledare. Den som är privat handledare för övningskörning måste vara godkänd och ha ett handledarbevis från Transportstyrelsen. Det krävs ingen introduktionsutbildning för övningskörning med MC. Handledarbeviset ska alltid vara med under övningskörning och är giltigt i 5 år. Handledaren ska antingen följa med som passagerare till övningsköraren eller köra en egen motorcykel framför eller bakom. Om det är så att du som handledare kör själv får du endast övningsköra med en elev i taget. Eleven måste ha en väst eller skylt med märket övningskör. Under övningskörningen är det du som handledare som bär ansvaret och räknas som förare. Vid lån av motorcykel. Om du lånar eller lånar ut en motorcykel för övningskörning är det också viktigt att ha koll på vad försäkringen har för villkor. En del försäkringar är anpassade för förare över en viss ålder och om den som övningskör inte uppfyller de kraven måste du kontakta försäkringsbolaget och ändra i försäkringen.
var ute i god tid. När det handlar om att klara teoriprovet och uppkörningen är förberedelse A och O. Börja övningskör och studera teorin i god tid och se till att kunna alla steg med god marginal innan du bokar in proven. Glöm inte att du kan ladda ner vår app helt gratis genom länken i beskrivningen. Plugga på och lycka till!